snök, Bosse. Snyggt. Bra, Bosse. Kom igen, Peter, jobba på. In med underhooks när han börjar clincha upp dig. Peter, glöm inte att attackera du också, inte bara gå på försvar. Gå på ben och nacke, tryck ner honom. Underhooks nu, Peter. Få in din vänstra hand under hans huvud. Under hans huvud. Under hans huvud. Under, inte ovan. Under. Du måste under där. Och tryck ifrån. Där, ja. Under. Gräv in den. Åh, ja. Maria, kan du kolla tiden på klockan där borta? Nej, den andra. Vita. Hur mycket är det kvar? 1,50. Kom igen. Bara köra. Kör lätt bara. Snyggt, Bosse. Driv på där, driv. Så ja. Peter, underhooks hela tiden och låg tyngdpunkt. Ryck och slit igen bara. Kom igen, Peter, det är en minut kvar ungefär. Clinch upp honom om du är trött. Kom igen, Peter, det är bra kämpat. Jobba underhook, Peter, underhook. Så ja, nu gräver in den andra. Din vänstra arm ska vara underhook. Under hans armhåla, ja, precis. Där, han försöker skydda sig mot det, så du måste jobba hela tiden. Det är så jobbigt. Bra. Överraska mig, gå på benen lite också, Peter. Inte runt huvudet sådär, där har du ingenting att göra. Så ja, overhooka där, ja. Det är jävligt bra jobbat, Peter. Han är stark, Bosse. Kom igen. Bosse, jobba lite nu. Bosse, så ja. Bra balans. Bra kört.